Första drabbningen i december här i Nyhemshallen när omgång 11 ska ta sig in. Hedin som har haft en fin form och fortsätter att leverera när han serverar Tarenius. Möller jobbar duell mot Weissbach. Aurelius spelar rakt i gapen på Weissbach och då är det 1-1. Ja, helt fel spelare att bjuda på det här läget. Han får stå och måtta helt ren. Det har vi ju sett inom flera sporter. Joel Ingesson, han håller sig till innebandy och det gör han väldigt bra dessutom. Och sätter den distinkt rätt upp i krysset. Det är absolut sista nätmaskan han prickar där, Pelle Tarenius. Bara tre insläppta på 17 försök. Det är nu att knäcka för Mulke och Kasper Karlsson som hittar målet efter 39 sekunder i powerplay. Nilsson hittar Morelius som hittar målet. 4-1 efter 6-0-4. På Larsson som står välplacerad. Palmqvist med fart i mål! Sebastian Palmqvist efter halvvägs in i matchen. Ligans bästa lag i även i numerärt underläge. Nu då 5-5 och det kan komma mer här och det gör det! Terjesen i 6-1! Och hoppa till precis som ska passa och kan Tarenius Ingesson i samarbetet och Ingesson spelar till Tarenius! Som gör hattrick än en gång. Vunnit och förlorat varannan. Så det är fina prestationer. Här gäller det att följa upp. När man till slut hittar Landwehr. Lindbäck. Riktigt bra läge. 6 minuter spelat då när Weissbach. Avslutet mål ifrån Landwehr. Och då är det 3-7 efter 6-0-3. Företagsamma här i numerärt underläge. Weissbach, 20 sekunder kvar och smäller det till slut ifrån ligans bästa poängplockare i... Det ser det ganska fort för att tro på det. Palmar och skaffar lite momentum och då får man också det när han prickskjuter in sitt tredje mål för kvällen. 3 raka ifrån Landwehr. Damtid. Gör boll trygga. Hicksbo med Esse i mål! 7-6 efter 17.41 och nu darrar det i Mullsjö. Betänkligt! Med det hängde banne mig på håret. Hicksbo hämtar upp 7-1 till 7-6. Och det är irriterat.